Snitty malada! Tu repski lakski! Mam brazyli skiwelu na nas! Zaraz ci to dobra na dasza do! Gona Iwan Raskolnikow! Un aresztu! Prustny, prefitny, pracki pirogski! Men om det är skrovskri, frubrabrarski, svälski och sladat om något sätt där och torg. Kupritni, frasni, pravni, prusni, depravni, kolekski, to frusni, pravni, tu krisni, debrati, poliski, pirogski. Men bruski! No, prusnit du frusnit då. Pirogski är kalski, ha? Men bruski! Bruski, du kan ju niski! Braski, pruski! Frusnit na bolshevikski! Du prisni, blade, snutski! Не пофруснит де микровокски, ha? Tarald, vad du dit där över ninina, vrall, du tar tunkar och tutori. Brusni, vrasni, brusnudrine! Eller i Lundski, Lundski. Dvanski var det rubbelo. Da, brusni, da. Marš, Jenski! A raš mi ura bude na onu piću, ono sopra meni je las vas jes, možete reći, dušće moraš! Sverige! Yes, Jan-Olof is here. I'm listening. Over. Okay, number 5, get ready. The president's coming your direction. Yes, I understand. When is the president is coming up here? Now, you stupid asshole. Okay, I got it. Roger. Good morning, Mr. President. Who are you? I'm just myself, thank you, Jan-Olof. How are you? Oh, well, I'm Colonel. All right, thank you, Tallard. Hold on. What? Oh, my. Mr. President, there's a man in the bushes, and he's got a hair torch. Oh, my God, my wing! You son of a... I've got you now. You son of a... You stay on the lever! Stay on the lever! I hate men with weight! You bloody bread! Stay on them! You smart! You with your weight! Scumbag! Why did you do it? Because I hate the president. He's got a no respect for my profession. I'm a hairdresser. That son of a bitch wears a wig. He needs no hairdresser. Many wigs are so smart. Lieutenant Jan-Olof? Lieutenant Jan-Olof? Yes, officer? There's an international fax to you, sir. It's from the Swedish police department. From the Swedish police department? Are you sure? Yes, I am, sir. Well, how can you be so sure? Well, because it says from the Swedish police department on the front page, sir. Oh, yes. Now, I can see it. It is Swedish. Lots of ers and ass in it. Thank you.
John Olof, my hero. Is there something wrong? I'm afraid so, Mr. President. You are on your own now. I must go back to Stockholm. Så jag får ta oss lite åt sidan. Tack snälla. Varsågod. Jaha. Hej, hej. Nämen hej, Jan-Olof. Hallå, hallå, kommissarien. Vill du ha en drink? Nej tack, det är bra. Det ska jag fixa. Vad bra att du kunde komma så fort. Det har varit en hel del upp och ner här på sista tiden. Stationen är inte vad den har varit. Det är ingen som vet var skåpet ska stå. Du förstår vad jag menar? Ja. Först stod det ju i hörnet där nere. Och sen började de flytta på det. Och nu? Ingen som vet vad det är. Jag förstår det. Det kan inte vara lätt. Nej. Vill du ha en drink, Jan-Olof? Nej tack, det är bra. Ja, det ska jag fixa. Ja, kommissarien, ursäkta att jag hastar på, men varför har jag kommit tillbaka? Varför har ni skickat efter mig? Jan-Olof, jag behöver dig. Sedan du lämnar landet så har brottsligheten ökat med flera 100%. Vi har helt enkelt tappat kontroll. Jan-Olof, kan jag räkna med dig? Ja, men visst. Det svenska buset ska sättas behind bars. Ja, och jag ser det som en ära att ensam få rensa upp i rövarträsket. Nej, inte ensam. Halloj, Stockholm! För fasen, var har du varit i hela mitt liv, va? Ja, vad är det du snackar om, busgrabb? Det var ju du som lämnade mig. Har du glömt det? Ja, tydligen. Du vet, man kommer bara ihåg det som är trevligt. Resten förtränger man. Åh, oh, Henry, du vet precis vilka strängar du ska spela på för att göra en lycklig. Strängar? Menar du bara lärkan? Åh, Henry, va? Du är en riktig tokfrans, du. Full av upptåg och alltid god och härlig. Ja, jag är väl det.
Men jag är bara sån av naturen. Jag gillar att bjuda lite på mig själv. 164, 164 kom. 164 kom. Ja, det är 164 här. Och tack gode Gud för det. Varsågod, kom. Ni måste bege er fort som fasiken till Bo Widerbergs plan. Där har en polismördare förskansat sig uppe på en lastbil. Kom fort, men akta er. Han är skitfarlig. Mannen på flaket. Kortfattad lägesbeskrivning. Ja. Man, flak, pang, pang, han, vi, dom, ballong, tåta, barn. Jag förstår. Har du så kul på kalaset? Danke. Tack. Jan-Olof, Henry, detsamma. Tack. Jag har en idé. Täck mig. Okej. Undan. Säkert buset, säkert. Jan-Olof, tjenare, tjena, hur gick det? Strålande. Tack ska du ha, Jan-Olof. Tack, tack. Ganz otroligt. Ich bin wirklich imponiert. Men, vilka är ni egentligen? Vi är snutarna! Så hade Henry och Jan-Olof återförenats och löst sitt första case tillsammans på 7 år. Lugnet hade återlagt sig över stan, men ha förtröstan, nya faror väntar runt hörnet. Ty världen är befolkad av kriminellt bus. Nästa vecka, samma tid, samma kanal, nytt case. Någonstans i mitten av Sverige ligger det lilla radhusområdet Glädjekällan. På ytan verkar det vara ett paradis på jorden, men under skalet vilar en fruktansvärd ondska som gör Glädjekällan till en skräckens högborg. Det hela började på Drulevägen 11. Där bor familjen Appelqvist, som efter 5 veckors semester på Sicilien plötsligt hade gett den organiserade brottsligheten ett nytt efternamn. La Familia Don Appelqvist. Temperamento, gasa, bromsa, papa. L'Italia, temperamento. Oh, mamma! Buongiorno. Hur det står till, fru Andersson?
fint äppelträd ni har, eh? Ja, ja, tänk. Vi har ju alltid drömt om ett eget litet äppelträd. Det är ju mycket därför som vi har flyttat hit. Och vad är det synd om någon plötsligt börjar palla? Nej. Snälla. Inte vårt äppelträd! Dörren! Vad är det för något då? Jaså? Är det ni? Era man ju hört talas om. Fy fan! Fy! Ge er iväg härifrån! Ingen hotar en Andersson inte. Här är mitt äppelträd och vårt radhus. Som vi har köpt för våra egna pengar. Pengar som vi har slitit ihop i vårt anletes svett. Ärliga pengar! Skos. Så kan du hälsa den här Don. Att om det händer något så kommer jag att pissa på er garageuppfart. Är det förstått? Okej. Okej, mister. Det är er trädgård. Vi ville bara varna. Jag hade som fruktansvärd dröm. Drömde att någon var här. Mm. Mm. Äppelmos. Ditt fordon här, va? Det här är min bil. Du, kan du inte läsa skyltarna, va? Det är stoppförbud här. Kryssskylt. Fattar du vad det betyder, va? Stora, starka polisen. Ah. Kan du inte trafiken? Ah, busgrann. Fransson, du steppar lite åt sidan, va? Och så låter du Svipp börja jobba nu. Nej. Det här är vårat case. Försök inte här nu. Men lugna dig, Fransson, va? Du... Ta med dig mannarna och stick iväg och åk lite radiobil eller något, va? Så vi kan börja jobba. Jävla räka. Okej, grabbar. Kom igen, vi packar ihop. Okej. Okay. Ah. Vad är det som har hänt? Det är vårt sista äpple. Jag tror jag sköter det här istället, Henry. Okej. Okay. Allvarligt talat, herr Andersson, så verkar ni en aning rubbade i huvudet. Berätta för mig, är ni det? Nej. Bra. Jag skulle nämligen vilja ställa några frågor. Vad är det som har hänt här egentligen? Och jag vill veta allt. Okej. Okay. Jag ska ta det från början. För 1,5 år sedan... Och sen dess har det varit så här. Va? Jag förstår inte ett skit. Nej, inte jag heller. För 1,5 år sedan, lite harpmusik. Och sen dess har det varit så här. Nej. Jag tror att ni döljer någonting. Ni gör det bara värre för er själv, herr Andersson.
Alltså, jag försöker bara skydda min familj. Ni fattar inte hur jag har det. Att jämt och ständigt behöva gå omkring och oroa sig. På morgonen när jag ska gå ut och hämta tidningen, då är det någon som har klippt ut figurer i den. Jag tar inte mer skit ifrån mina grannar. Alltså, om ni inte gör någonting åt det här, så gör jag det själv. Alltså, nu har vi fått en sån som Andersson på halsen. Vad menar du egentligen, Jan-Olof? Alltså, jag menar en sån som tror att polisarbete är som att virka grytlappar. Men det är det inte. Ja, möjligen som att sticka en halsduk eller ett par vantar. Men inte virka grytlappar, är det förstått? Du, Bosse, jag flyttar lite åt sidan. Tack för det. Henry, polisarbete är så mycket mer. Det är vänskapen mellan män. Stora, starka, härliga, goa killar. Både skinnjacka och pistol. Inte nu, Henry. Alltså, vad jag försöker säga är att maffia är farligt. Men en personlig vendetta är ännu farligare. Vill du ha? Ja, tack. Tack. Snälla. Varsågod. Tack så då. Borde inte dricka den där skiten. Magen, du vet. Ja, du vet ju. Jag och min mage. Problem. Visst, jämnt och ständigt. Ja, det är turbulens här nere. Ja, visst. Tarmkanalerna är ihoptryckta. Ja, precis vid magmunnen, va. Så det pockar på, va. Ja, du vet. Ibland vaknar jag på nätterna och känner hur saker vill ut. Och jag försöker säga nej, men det säger jag. Jag menar, vem bestämmer över kroppen egentligen, va? Ja, man kan bara påverka den i rätt riktning. Men jag har ju tabletter. Ja, visst. Härliga små, runda, goda saker. Ja, du vet, tar jag två såna här om dagen, då stabiliserar sig vätskorna i magsäcken direkt. Ja, men Henry, du kanske vill ha en? Nej, tack. Jag är ingen sugen, ser du. Nej. Det är förstås. Någon annan gång kanske. Hej. Ja, jobbar du här? Ja. Det är så att jag är ny här och jag skulle vilja skriva in mig. Ja, grabbar. Det var bra att ni kunde titta in. Jag behöver snacka lite mer. Självklart, kommissarien. Vad gäller saken? Jag har inget särskilt. Jag känner mig lite ensam bara. Vad kul med lite sällskap. Är det någon som vill ha en drink? Ja, tack. Det ska jag fixa. Berätta något kul. Vad är det som händer ute på fältet? Är det mycket pang-pang som på tv? Eller radhusmaffian? Hur går det med den? Ja, där har vi ett jävla problem, Lennart. Alltså, den här maffian, de sätter ju skräck i hela radhusområdet. Folk är ju rädda. En granne till exempel vägrade att betala för det här så kallade beskyddet. Vet du vad som hände då? De satans bästarna tog sig upp på hans tak och riktade om parabolantennen mot den ryska satelliten Tjernobyl 6. Tjernobyl 6! Ja, men det är för fan omänskligt! Rysk TV är det sämsta som finns! Jag vet att du tycker det, Henry. Men tror du inte att också jag vill få ett slut på den här historien, va? Men du får inte reagera så känslomässigt. Ja, det är inte bra för din image i den här TV-serien. Ja, du kan ha rätt, Jan-Olof. Det är bara det att jag blir så jävla förbannad på de här frikadellerna. Vad vill du då? Ja, hej. Det är jag som är Gisela. Jag ska komma in och anmäla mig till kommissarien. Ah, nej. Det finns ett speciellt rum för luder och skit. Ja!
Hejsan, ja, det är jag som är Gisela. Jag har blivit omflyttad för att börja jobba här. Vad trevligt. Det är jag som är Lennart. Välkommen. Tack. Och du då? Med dina fåniga tv-brillor. Han som inte säger någonting. Har du något namn eller? Jo visst. Jan-Olof. Konstapel Jan-Olof. Gisela. Gisela? Wow, tjejen! Jag gillar dig! Rakryggad och rätt fram och inga lurviga krusiduller. Välkommen i gänget. Henry var namnet. Gisela. Ursäkta att jag slog er. Äsch, det gör ingenting. Innerst inne är vi ju alla busgrabbar. Jag ska bara gå med soporna. Henry, jag förstår inte hur du kan stoppa i dig sån skit. Ja, men det här är ju motbjudande. Hur kan du stoppa i dig den ena efter den andra och du kommer må dåligt ändå. Du kommer bli sjuk och du kommer må dåligt. Jag ser det redan på dig. Du är ju jätterisig. Du är sjuk. Och så vore jag väldigt tacksam om du skulle sluta andas ett tag. Håll in den nu när vi äter bara. Ja, i alla fall när du har snusk i munnen. Ja, men det är väl inget konstigt om du med massa basiller och baskelusker och bakterier runt omkring dig. Det får ju jag lida för sen. Det är ju jag som kommer in i min kropp och det är jag som blir dålig på grund av dina... Vet du att de där fettrypande sakerna, de kommer att bli din död. Ja, men Henry! Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Eterno riposo, doloroso Signore, splenda ad essi la luce perpetua, che riposino in pace. Amen. Henry, det är någonting med begravningar som inte är kul. Jag vet inte vad det är, men något är det. Ja, du har rätt, Jan-Olof.
Jag har aldrig fattat grejen med att gå på begravningar överhuvudtaget. Det är ju helt dött. Men vad kul att du säger det. Ja, ett tag började jag tro att det var något fel på mig. Nej, Jan-Olof. Det är inget fel på dig. Det är bara de där brillorna som gör att du ser lite skadad ut. Henry! Silencio. Ja. Sköt ditt du, jävla pizzaprälle. Henry, det verkar som vi inte är ensamma. Du har rätt, Jan-Olof. Kärringens hela familj är ju här. Det är där borta. Aha! Herr Andersson! Snuten. Vilken överraskning. Vad är det som har fört er hit då? Min bil. Där ser man. Mamma Rosa blev påkörd till döds igår kväll av en bil. Vänta här nu. Påstår ni att det var jag som körde ihjäl henne? Aha! Hur vet ni att hon är död? Du berättar just det för mig. Vad fasen! Är du stöddig, va? Fattar du vilka du snackar med, va? Två inkompetenta snutar som inte är kapabla till någonting. Jag tror jag förstår vad du menar. Men smicker biter inte på mig. Nej, det är väl ingenting som tränger in i den där stora kroppen. Hörru du, jag kanske är hård och stor på ytan. Men här inne bor en liten olycklig pojke på 12 år som fortfarande leker med dockor och har tjejcykel. Så kom inte här och döm mig! Henry! Kom! Kom fort! Titta! Henry? Japp. Spaghetti. Vet du vad det betyder? Ja. Jag tror det i alla fall. Requiem scatim pace. Amen. In nomine Dei Pater et Filio et Spiritus Sancti. Okej, då ska vi se. Då är vi buss. Jag steppar lite åt sidan. Tack så sikta, mycket. Sikta. Silente! Kör bagar, nej! Bisorger, herr! Que cavolo fatte! Så lugna sig nu, herr Appelqvist. Vi försöker bara göra vårt jobb. Vi ska undersöka liket och se om vi kan hitta några bevis som kan fälla mördaren. Mördare! Hur vågar du att säga inför hela min familj? Mamma Rosa blev inte mördad. Hon dog av morte naturale. Morte naturale? Kom igen nu. Hon blev ju för fasen påkörd. Prima, men sen... de morte naturale. Det bor vänta att hon skulle dö. Hon bor sempre förkylt. Ja, jävla knastrumpet. Ah, ta din familj och backa undan lite här nu så vi kan börja jobba. Sen så, stick iväg. Finns ingen mer att se sen i. Du prällen, du sticker iväg och hämtar en riktig bibel och läser från, va? Jävla kalanka begravning. Henry! Ah. Titta! Spaghetti! Precis, Henry, va? Och det är samma märke som på den spaghetti som satt fast på herr Anderssons bil. Men det betyder ju att... Precis! Henry! Kom igen! Efter honom, Tiger! Ännu mer! Aha!
så. Spelet är slut, herr Andersson. Vi vet att det var du som mördade mamma Rosa med hjälp av din bil. Nej, det var inte jag, jag svär! Du svär inte åt mig. Det ska du ha jävligt klart för dig. Nej, Henry har rätt. Vårda ditt språk, annars blir du 5 år extra på kocken. Men ni är ju för fan inte kloka, någon av er. Kanske det, kanske. Men det hindrar oss inte från att göra vårt jobb. Se så! Ut med språket nu! Det var inte jag som mördade kärringen. Okej, herr Andersson. Men om det inte var du som mördade mamma Rosa, vem kan det då ha varit? Jag! Dom! Mamma! Se, det var io! Men varför? Men varför? Hon var en svikare, en traditore. Den italienska livsstilen. Hon aldrig kunde lära sig koka spaghetti. De blev jämn, överkokta. Alldeles för mjuka, för sladdriga. Precis som ni i skolan när man var lite bambino. Ändå, jag gjorde allt för henne. Jag gav henne de bästa kastrullerna, de bästa pasta, det bästa vattnet. Trots det skrattade mina vänner åt mig. Hon gjorde mig löjlig. Därför hon var tvungen att detta. Och nu vet mina vänner min motiv. Och då jag ska detta här också. Ciao, ciao, bambini! Ja! Banditer! Tjena Gisla! Kul att du kunde titta in. Men det hade inte behövt. Vi hade läget helt under kontroll. Jaha, ja. Jag har spanat på er ett tag och jag tyckte ni såg lite nerviga ut. Nej, lägg av, va? Jag hade läget under kontroll hela tiden. Jag var inte nervös ett skit. Inte ett dugg. Ta dig iväg buset nu, va? Helio di una puttana! Banditi! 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 Jan-Olof, du sa till mig förut att du varken var rädd eller nervös. Hur kan du då komma sig att du har en blöt fläck på brallorna? Va? Åh, du din! Jag vet, jag är helt crazy. Och han är så där. Barnslig och full av upptåg. Jag har märkt det. Men du är lite mer mogen, va? Ja, jag är väl det. Nu minns jag! Gisela! Det är ju jag! Jan-Olof! Ja? Ja, men minns du inte, va? För 9 år sedan, du och jag, på polishögskolan. Du hade precis börjat. Minns du det? Ja. Där stod vi, va? Vid kaffeautomaten. Jag visade dig runt och du hängde på. Vad toaletterna var, vad kopieringsmaskinen fanns, hur man tryckte fram kaffet. Minns du det? Ja. Det var den lyckligaste perioden i mitt liv. Åh, jag var så kär i dig, Gisela. Jag vågade aldrig berätta det. Och sen blev du och jag ihop. Jag tror inte du förstår den känslan, va? Det var den lyckligaste tiden i mitt liv. Minns du det? Nej. Ja, det var ju tur att vi slapp på ihjäl varann i onödan, eller hur? Ja, det är så sant. Jaha, är ni på väg eller? Jo, nej, vi tänkte flytta härifrån.
Det är för mycket minnen. Min fru orkar inte med det. Nej, nej, jag förstår det. Kärringar brukar ju börja böla för ingenting. Har du rätt i. Men det var ju bra att ni fick slut på eländet här uppe. Nu hoppas jag att det där maffiasvinet inte får det för bra i fängelset. Nej då, herr Andersson. Det är ingen risk. Jag lovar. Det är bra. Då tror jag att vi åker nu. Okej. Hej då. Hej. Ja, lycka till då. Tack. Och du, glöm inte säkerhetsbältet. Nej, nej. Kära vänner, jag har en dröm. I flera år har vi kunnat skryta med att vårt rederi är det största genom tiderna. Vi har fraktat folk mellan Sverige och Finland, vare sig de har velat eller inte. Folk talar om oss och det är er förtjänst. Det är ni som har slitit så mycket för att hålla mitt rederi ovanför vattenytan. Tack ska ni ha. Tack. Tack. Men vi har ett problem. Vi syns inte. Våra färjor är för små. Jag vill att de ska vara stora. Jag vill att man ska kunna sitta i en trädgård i Örkeljunga och se hur min båt lämnar Stockholms skärgård. Ja, jag vet vad ni kommer att säga. En så stor båt går bara inte att bygga. Men då svarar jag: det gör det visst det. Tillåt mig att få presentera det som kommer att bli vårt rederis största stolthet. Mina damer och herrar, Guppy 6! Jag har själv designat den på lediga stunder. Detta, mina vänner, är framtiden. Alltså, denna gigantiska jättefärja, den har en enorm lastkapacitet. Över 40 000 fullvuxna fettson kan samtidigt fraktas över Östersjön. Herr Knausing, ursäkta en fråga, men hur ska denna bautabåt kunna ta sig fram genom skärgården? Så lustigt att du skulle fråga dig, Morten. Det är nämligen nästa punkt på min presentation. Vårt vackra skepp avgår alltså ifrån hemmahamnen. Det går gesvint utan problem ända fram hit. Här är det stopp. Här ligger nämligen den lilla skitön Brunöga. Ja, men herr Knausing, ni tänker väl ändå inte att ni... Skärgården är inte tillräckligt stor för både Brunöga och min båt. Ön ska bort. Det är ju inte sant! Jag kan aldrig vara med om en sån djävulusiskt illdåd. Det bor ju folk på Brunöga. Herr Knausing, jag lämnar rummet. Och om ni gör det här så går jag ut till allmänheten med vad jag vet. Nej, herr Knausing. Nej, jag är inte från vettet. Jag är från Flen. We'll be right back.
Ta det bara lugnt, va? Vi är polisen och vi är här nu. Allt ska bli bra igen. Hur långt drog han ner den där brallor? Va? Så här? Eller längre? Va? Känns det här som en rekonstruktion, va? Hörrni, säg någonting då, va? Åh, busgrabbar. Ni är medvetet elaka, va? Ni ska inte vara ledsna. Killen som gjorde det här är fast. Tänk att det var badvakten, va? Vad tokigt. Det var inte min avsikt att skada någon. Jag ville bara riva lite. Allt började som en hobby. Sen blev det värre och värre. Jag har större och större storlekar. Och jag tycker skärt är så fint. Henry, det här är ingen vanlig brottsling. Det här är en svårt sjuk man som behöver professionell hjälp. Några år på kåken skulle krossa honom totalt. Har vi någonsin brutit oss om det förut? Nej. Skicka iväg honom! Kom med här då. Det är bara att gå in i bilen. Ja, det är bara att gå in i bilen. Det är bara gå in i bilen. Hallå, vänta ett tag! Oh, god dag, ursäkta. Jag kunde inte undgå att höra ert samtal. Jag undrar, är det ni som är de beryktade snutarna? Ja, det stämmer. Mitt namn är konstapel Jan Olof. Det här är min kollega Henry och vi arbetar för SWIP. Vilken tur! Hej! Jag är Agneta von Knausing. Och jag kunde inte undgå att se hur fint ni skötte den där mannen. Tackar. Ja, vi gjorde ju bara vårt jobb. Ja, nej, men ni är perfekta för att hjälpa mig. Jag har en far. Och han är sjuk. Eller han, nej. Han äger ett rederi. Och det heter Knausing Line. Herr Knausing, min pappa. Jag heter Agneta Knausing. Och han äger ett rederi. Okej? Okej. Han äger ett rederi. Jo, han är knäpp. Han är inte sig själv. Eller det, han är sig själv och det är det som är problemet. Okej? Okej. Ja. Jag behöver er att hjälpa mig. Ja, för han... En kvinna. Inte alls lika stor som de ryska sophämtarna jag brukade träffa i Moskva. Jag ser att hennes båda hjärtan bultar för mig och att hon längtar efter att få krypa in under min varma jacka. Jordens kanske just nu svettigaste plats. Vilka ögon! Alldeles runda med vitt omkring och en svart prick i mitten. Tänk att få vakna upp mitt i natten och se de ögonen stirra mot den. Hon skulle dyrka mig. Hela mig! Och jag menar, om det fortsätter så här så vet vi inte var vi ska ta vägen. Ni måste hjälpa mig att få någon på rätt köl igen. Vill ni hjälpa mig? Självklart, Agneta. Du behöver inte oroa dig. Henry, självklart. Uh-huh. Ja, på återseende då, röken Knausing. Farväl! Hon älskar mig. En tomat. Ska du ha gäster? Ja, kan man säga. En i alla fall. Voilà. Oh, tack, Henry. Åh, oh. Oh, Henry, vad du är tjusig. Oh. Bon appétit. Oh, tack. Välkommen. Oh, tack. Skål. Skål. Mm. Oh. Oh. Oh.
Henry, det är jättegott. Fisk är min absoluta favorit. Kul. Jag kommer ihåg första gången som jag åt fisk överhuvudtaget. Alltså i livet. Alltså första gången, det var kanske 8, 9, 10, 7, 6 år sedan. Då åt jag det. Och jag blev fruktansvärt rädd. Alltså inte av att äta det. Jag är rädd för att äta det därför att min mamma, hon dog av piraya. Hon blev nedsparkad för att det är så mycket ben i dem. Men i alla fall jag var fruktansvärt rädd för fisk. Fruktansvärt rädd. Jag var när jag var liten, jag var mycket mindre än vad jag är nu. Jag kommer inte ihåg hur exakt liten jag var, men jag var väldigt... Du? Ja? Hur vore det om vi körde igång med efterrätten nu? Ja, tack gärna. Kul! Nej, fasen. Jäklar. I alla fall... Så var jag jätterädd för fisk. Det var inte bara för att min mamma hade blivit sparkad av lilla pirajan som var ben, utan det var för en annan sak också. Det var för att min pappa och jag skulle doppa oss, och då kom det en fisk. Eller om det var flera fisk. Då kommer en eller dam emot mig och jag blir så fruktansvärt rädd. Jag blir jätterädd, Henry. Så jag är fruktansvärt rädd. Henry? Mm. Henry? Ja, det låter jätteläskigt det där, hörru. Boo! Det var jättehemskt. Och, det var så där hemskt att, som man, jag var så rädd, ungefär, jag vet inte hur jag ska förklara det. Det var ungefär nästan så där rädd som man aldrig nästan blir av en riktigt välgjord skräckfilm. Så rädd var jag. Låter jättetokigt det där. Jag tyckte liksom, det var lite konstigt att just han hade en rosa lampa, men sånt där vet man ju aldrig. Tack. Riktigt kaffe. Vad fin du är. Det är inte klokt egentligen vad folk klär så dåligt. Har du tänkt på det? Det var som min fasters mosters man. Nej, kusin var det. Nej. Det var hans brorson. Ja, i alla fall. Han hade gula kalasbyxor på sig på överkroppen. Det var inte klokt. Det var jättepinsamt. Vår släkt. Nej, det var min släkt. I alla fall. Vi var på Café Opera och han hade de här gula kalasbyxorna på sig. Det var ju ännu mer pinsamt än när min farfar kissade på sig på släktmiddagen. Det var ju jättepinsamt. Åh, såna där mums. De brukar min mormor ha på som efterrätt. Och jag älskar dem. Hon brukar stoppa dem inte där. Vad har egentligen hänt med sexiga Henry? Har han hamnat i klona på herr Knausings dotter Agneta? Eller har hon hamnat i Henrys? Vart har egentligen Jan-Olof tagit vägen? Och hur tusan ska det gå för brunöga? Tills nästa vecka, kniv! Knausing, det var oväntat men trevligt. Varmed kan jag stå till tjänst? Ditt lismande lilla äckel, du vet varför jag är här. Bomben, är den färdig? Bomben, ja. Bomben, den är färdig. Ett riktigt mästerverk, om jag får lov att säga det själv. Pangeli pang pang, herr Knausing.
18 000 kinapuffar gick det åt. Jag bröt sönder dem och så hällde jag krutet i de här fyra tunnorna. Jag är imponerad, Alfred. Åh, tack, herr Knausing. Inte av dig. Av folk som vågar hoppa bungee jump. Jag förstår inte. Ja, det spelar ingen roll. Huvudsaken är att bomben är färdig. Anders, lasta dem i bilen. Tack då, Alfred. Din hjälp har varit ovärderlig. Herr Knausing, betalningen och jag måste ju få betalt. Åh, förlåt. Jag är precis på att glömma bort det. Det är klart att ni ska ha några kulor. Man ska vara kollegor på vardagar och så. Men sen när man behöver varandra, då finns man tydligen inte tillgänglig. Nej, men det känner man ju igen. Det är inte första gången. Huvudsaken är att man får vara frisk i alla fall och inte sjuk, som jag brukar säga. Det är lite tråkigt bara att hela tiden drabbar en. Las Palomas, Parma tia Ferramo, baby. Oh, mon cloche, Tenerife. Tjena, Jan Olof. Vad gör du här så tidigt, va? Alltså, klockan är 12, Henry. Det är fan, det är inte tidigt. Och fasen! Är du sur? Va, nej, jag är inte sur. Du verkar sur. Ja, men jag är inte sur. Det ser så ut. Vadå? Surt. Nej, men jag är ju inte sur, säger jag. Men, vad är det då, va? Oh. Vad är det då som är fel, citronen? Brillorna hänger på snitt. Ja, har du super nu igen? Alltså du, jag spar dina kommentarer, va? Ja, men det är ju sur. Som gammal filmjölk. Häske, och jag vet inte fasen. Snälla, lägg av nu, va? Sluta fåna. Du ser ut som en jävla radhuskassanova. Aha! Okej, okay. Man hajar. Det är Agneta, va? Men du, bekymra dig inte om henne, va? Det var inte din typ i alla fall. Dessutom så råkar jag vara där och peta före dig. Häng inte läpp för det nu, va? Peta i dig dina piller här och så berättar du för mig om liket istället. Alfred Nobel junior blev alltså mördad någon gång mellan klockan 8 på kvällen och 20.00. Har man någon aning om hur mordet har gått till? Ja, man misstänker att han har blivit skjuten. Man hittade nämligen 3 skott i kroppen. Okej! Okay. Ja, det är bara teorier än så länge. Det kan vara vad som helst. Ja, ja, visst. Det man dock kan konstatera är att han dog på fläcken. Jag förstår. Har man hittat den? Vilken då? Fläcken? Ja, strax under Alfreds döda kropp. Ah. Okej, okay, stilla, stilla du. Jo. Lass mig se, ja. Titta, röd. Åh, ja. Så bra, det är ni ju. Jag har letat efter det som en galning. Jag har nämligen funnit någonting mycket intressant. Vadå för någonting, Gerard? Spår. Spår efter den som är mördade Nobel. Kukmal. Julspår? Har tomten varit här? Nej, inte sån jul. Rullstolsjul. Det är så att mördaren har alltså färdats i en rullstol. Men inte någon vanlig rullstol. Nej, det är en mycket särskild och mycket fin modell. En überklass rullstol. Überklass? Rullstol? Men det betyder ju att... von Knausing! Jag är glad att så många kunde komma hit idag.
Det känns skönt att ha hela familjen samlad. Hoppas att alla har ätit och druckit gott idag. Det har ju i alla fall jag gjort. Och därmed vill jag lämna över ordet till er. Ja, tack för det, kom. Tack för det. Tack för det, kommissarien. Ja, som vi alla säkert redan vet så jagar vi alltså en mycket farlig man vid namn Herr Knausing. Nej. Va? Ja, då kanske ni vet det nu då, kommissarien. Jaha. Ja. Von Knausing är en av vårt lands mest respekterade medborgare. Han är även en stor jazzmusiker. Ja, eller rättare sagt, va. På den här bilden som är 15 år gammal så ser vi von Knausing som den jazztrumpetare han en gång var. Han spelade på sina egna finlandsfärjor och var mycket en bidragande orsak till att folk ville komma i land så fort som möjligt. Tyvärr så råkade von Knausing ut för en viltolycka, vilket gjorde honom helt förlamad. Detta gjorde honom oförmögen att stampa takten med foten och på så sätt blev han värdelös som jazztrumpetist. Von Knausing blev bitter och sedermera även totalt galen, vilket man ser tydligt i hans senaste projekt, Guppy 6, världens största båt. Och vi ser ett klart samband mellan Guppy 6 och det planerade attentatet mot den stjärtformade ön Brunöga. Von Knausing har inte bara en rullstol, utan även en dotter vid namn Agneta. Vad vet vi om henne då? Ja, det kanske Henry kan berätta lite mer om. Mm. Tack för det, Jan-Olof. Agneta von Knausing är en kvinna i 25-årsåldern. En mycket vacker kvinna. Stora, fylliga läppar som är alldeles mjuka och härliga att ta på. Och en stjärt som reagerar direkt vid beröring. Hon har flera intressen. Hon gillar mysiga hemmakvällar och snygga killar. Det sistnämnda vet jag, eftersom jag själv har varit där och petat. Tack, Henry. Tack själv. Gerard. Ja, du, Henry. Kommissarien är verkligen sig lik. Ja, det är sant. Han ser inte ut som någon annan, faktiskt. Vänta, hallå, kompis. Det luktar fisk i bilen. Satan, vad det luktar fisk! Henry, vad fasen! Jävlar, ta det lugnt! Va? Det är väl ingen fara? Va? Det är väl inga problem, det är lite med motorn bara. Vi löser det, vi ringer en taxi eller en bergare så kan de komma och hämta oss, va? Tyst nu, Jan-Olof! Inget fel på motorn! Det är pirogerna. Jag glömde dem på topplocket. De ska bara ligga inne en minut. Fasen! Jaja, det är det som förklarar hela saken varför det luktar fisk i bilen. Det är köttpiroger, Jan-Olof. Kött, fattar du? Alltså, vad står vi här och tjafsar om egentligen? Kött, fisk och piroger, tror jag. Ja, men låt oss sluta upp med det omedelbart. Jag tror nämligen jag har lyckats hitta någonting som kan binda ihop mordet på Alfred Nobel Jr. med sprängningen av Brunöga. Vad då för något? Det här snöret. Det är för tillfället vår röda tråd. Ja, men det är ju grönt. Jag är skitsamma, jag är ändå färgblind. Jan-Olof, du är sannerligen en förträfflig polis. Thank you.
Henry, goddammit, va? Har du aldrig sett ett lik för? Jo då, Jan Olof. Jag har sett många lik i mina dagar. Men det är skillnad på lik och lik. Jag kände honom. Det här är Mårten Flod. Chefskapten på Knausing Line. Men hur vet du det? Vi var barndomskamrater. Inte med varann, men med andra. Jag förstår. Har du ett tuggummi? Ja, visst. Bra. Ta det då. Alltså, det enda jag inte förstår är... Hur kommer det sig och varför är han här? Ja, inte var det för att köpa en ny kostym i alla fall. Möjligen ett par brallor eller en tröja. Jag är inte säker. Jan-Olof! Du är inte bara min kollega och jävligt snygg i motljus. Du får mig även att tänka. Jag tror nämligen att jag har kommit på vem som är mördaren. Vem då? Den rullstolsbundne herr Knausing! Och välkommen, Jan-Olof. Tack snälla ni. Tack snälla. Nej men, det här var ju verkligen gott, Henry. Vad är det för någonting? Är det fisk eller? Nej, det är köttpiroger. Ryska. Det var det enda Henry levde på när han bodde i Moskva. Jaså? Jag som trodde att han bara levde på spel och korruption. Åh, du din! Åh, busgrann, va? Vad ni är för tokiga killar. Förresten, hur länge har ni känt varann? Ja, vi har ju varit partners jäkligt länge nu. Vi började vid polisen samtidigt och innan dess var vi danspartners. Ja, men det stämmer faktiskt. Henry och jag har hållit ihop både i vått och torrt. Ja, han har blivit som en syster för mig. Ja, just det. Jag pratade med pappa idag. Ja, han ringde hit och jag berättade om dig och mig, Henry. Han blev ju jätteglad att jag hade hittat en kille. Så frågan, vad du jobbar med, men det sa jag inte. Var det dumt? Nej, inte direkt. Så bra. Han mår mycket bättre nu. Han skulle ut på någon slags utflykt med sina kompisar i skärgården. Jag tyckte det lät jättekul. Men vänta ett tag nu. Idag är det den 7:e. Och den 7:e skulle pappa spränga brunöga. Nej, han ska inte ut och fiska idag. Han har lurat mig. Han ljuger. För helvete, kvinna. Varför har du inte sagt någonting? Du frågar ju aldrig. Ja, men det är inte mitt fel. Det är min karaktär. Den är skriven så här. Jag ska vara dum i huvudet och komma på saker för sent. Ja. Cut the bullshit nu, va? Mot handen! Herr Knausing sticker i båten. Om vi ändå hade någonting att följa efter i.
Akta honom! Ja, titta! Han svänger av ut mot skärgården! Bra, Jan-Olof! Va? Här blir bra! Ja, ja. Stanna här! Kom igen! Va? Har du sprungit i land? Ja! Yeah. Ah. Vänta där och håll ratten! Okej! Min gud, de såg inte stupet. Hjälp! Räck mig din hand, krympling! Kom igen nu! Såja, jag har dig. Jag har dig. Herregud, släpp inte taget! Satan, en sån handsvett! Är du nervös, eller? Herregud, släpp inte greppet! Nej då, jag lovar! Håll kvar! Jan-Olof! Jan-Olof! Hjälp mig! Jan-Olof! Hej nu, vad är det om? Hjälp mig här, jag håller på att tappa krymplingen. Ja visst. Åh, ditt gamla skräppel! Snutarna! Hur ska jag någonsin kunna tacka er? Ingen aning. Jag vet inte riktigt heller, Henry. Skitsamma, ni har fått mig på nya tankar. Jag har varit ett jädrans ärsel. Ett svin i en människas kläder. Jag ångrar bitter all den skada jag har åsamkat världen. Jag hoppas att jag en gång ska kunna betala tillbaka allting. Men de liv jag har tagit, de kan inte ersättas. Det vet jag. Jag skäms så förskräckligt. Tror ni att jag någonsin kommer att kunna få förlåtelse? Du, det verkar ju som gamlingen faktiskt är ångerfull. Innerst inne kanske han är en hygglig prick i alla fall. Du kan ha rätt, Jan-Olof.
Det är aldrig för sent att bättra sig. Herr Knausing, det är okej. Tack, tack. Ni anar inte vilken lättnad jag känner. Det låter kanske märkvärdigt, men det känns som om mina ben bär mig. Herregud. Det är ett mirakel. Jag kan ju stå och släpp mig. Halleluja. Titta. Jag kan gå. Nu kanske jag kan börja spela jazztrumpet igen. Pappa! Det var du som mördade honom, Henry. Det var ditt fel. Din jävla storvuxna grobian. Hej. Ta det lugnt nu, va? En olycka händer så lätt. Ja, Henry har faktiskt rätt. Ja, visst. Shit happens. Ja, ni män, ni gaddar alltid ihop er mot oss kvinnor. Jag vill bara meddela att från och med nu är det slut mellan oss. Jag skulle aldrig kunna älska en man som har haft ihjäl min far. Nej, inte jag heller. Skönt. Jag vill inte ha någon av er. Jan-Olof, du är min arbetskollega. Det skulle aldrig hålla. Agneta, jag älskade dig aldrig. Jag bara utnyttjade dig för att få information om din far. Jag bara utnyttjade dig för att få sex. Det gjorde jag med till en början. Men efter vår första natt tillsammans var det bara för informationens skull. Jag kommer aldrig kunna älska en man mer i hela mitt liv. Inte jag heller. Ja, men hej. Så kan du väl ändå inte säga, Henry? Nej, det kanske jag inte kan. Jag vet att alla känslomässiga band mellan oss har brustit, men jag tänkte att... kan vi inte vara vänner i alla fall? Jo, det är klart att vi kan. Gisela? Jag måste verkligen be om ursäkt för igår. Jag vet inte vad... I biomörkret så var jag inte mig själv helt enkelt. Det gör ingenting. Och det är kul att det är någon som bryr sig om en. Ja. Förresten är det väl jag som ska be om ursäkt. Nej, absolut inte, Gisela. Du, det är glömt, va? Det är ingenting att bry sig om. Och det var onödigt att sparka dig i skrevet. Nej. Nej, men det var ju jag som provocerade fram den sparken, va? Jag menar, om jag inte är mer rädd om mig själv än vad jag är, ja, då får ju jag ta konsekvenserna, eller hur? Du, förresten, jag kunde ju ha använt suspensor, eller hur? Ja, det skulle vi faktiskt kunna haft. Är vi vänner då? Ja, men det är väl klart, Gisela, att vi är vänner. Kanske lite mer än bara vänner. Jan-Olof, hur vågar du? Gisela, du lovar ju! No! Det kommer aldrig att gå. Joho då, Lennart. Ge det bara lite tid. Du vet, det är jävligt svårt att lära sig spela balalaika. Det är ingenting man gör i första rycket, ser du. Tycker du är skitduktig för att vara nybörjare? Men det är bara som du säger. Nej, jag menar det.
Du får ju till ett jävligt schysst slide-sound när du drar med din flaska så här fram och tillbaka på strängen. Jeltsin skulle varit skitavis på dig. Du vet, han är också alkis. Är han? Ja. Annonsen. Seriös präst. Hallå! Jag har något att visa er! Hallå! Hej, hej, hej! Gärna! Ja, men vad är det frågan om? Ja, jag har hittat... jag ser. Seriös präst söker unga flickor för filminspelning. Ja, men vänta ett tag, det är ju vår gubbe! Vad är det här för tidning, det, va? Gärard, var har du hittat den här, va? Av där toaletten. Vi förstår. Halleluja, Finn, Sven Bertil, hallå. Ja, god dag. Jag ringer angående annonsen, den i tidningen. Ja, hej, vad trevligt. Bra. Ja, men vad är det man ska göra? Jag är så nyfiken, men jag är med på allt. Ja, det är lite varierande ställning. Va? Ställen. Ja. Kyrkliga miljömist. Med en inslag av den kvinnliga anatomin så som Gud skapade henne. Lite nockt. Men fint. Mycket fint. Oerhört fint. Ja, det tror jag. Det låter som ett jättekul jobb. Var ska vi ses någonstans? Nej, ikväll vid frihamnen. Frikyrkohamnen. Eller Judasvägen 12 klockan 9. Hej då! Och du... Jag längtar redan. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Då var mötesplatsen ordnad. Frikyrkohamnen klockan 9. Perfekt. Snyggt, Jan-Olof. Menar du det? Absolut. De där kläderna passar dig verkligen. Gerard! Ja? Har vi kollat så att den tekniska utrustningen funkar? Ja, den ser god. Den fungerar. Bara Jan-Olof vet vad han ska göra. Jan-Olof, du har förstått vad du ska göra? Ja visst. Jag pratar i den här tutten och klämmer på den här när jag behöver hjälp. Etta, tvåa. Etta, tvåa. Sitt, klapp, vackert und hart luft. Redan igång märker jag. Hoppa in, vet jag. Ja. Allvarligt talat, vart är vi på väg, herr präst? Jag tänkte att vi skulle åka till min studio. Ja, som ligger i min kyrka. Ja. Läckert, va? Ja, gud, ja. Ja, han, ja.
Sitter du bekvämt? Ja, tack, jag sitter bekvämt. Men jag undrar över varför det är plast på sätena. Du är hjärtat. Kan du inte ta på dig själv lite? Men vet du vad, nu får du vänta med lite till senare. Du var ju med på allt, försök inte nu. Nej, på topparna. Va? På topparna. Ja. Vad fasen? Kom hårdare. Jaha. Varför då? Hallå! Jan-Olof! Tutte ett, kom in! Är du klott? Va? Är du klott? Ja, lite. Fasen också, Gisela! Jag har tappat kontakten! Jan-Olofs tuttar har pajat! Gisela, vad du än gör, tappa inte bort dem! Tappa dem inte ur sikte, flicka! Det kommer jag ta dig. Ja, det var ju en ståtlig byggnad. Ja, jag kan gå själv. Ja. Ja, men släpp mig nu, va? Ja, men släpp mig nu, för fan, du hör väl vad jag säger. En liten härdaska här, lite. Ja. Gisela, det är någonting som inte känns rätt här. Inte direkt fel heller, men absolut inte rätt. Men du har rätt, hörni. En Olof är i fara. Vi går in, Gisse. Absolut. Ja, lite till. Jag tar den själv faktiskt. Nej, det räcker nu. Jag tror att det går bättre om jag häller upp själv. Och nu står jag med. Nu ska vi börja filma, förstår du. Ja, vad kul. Aha, ja. Vänta lite med klänningen. Inte så fort. Ja, men vadå då? Nej, jag är inte i stämningen. Det är någonting som inte stämmer ju. Ja, men snälla, det här ska bli min biljett till Hollywood, va? Ah!
Johan! Det är okej, Henry. Men var är prästen någonstans? Gisla! Se upp bakom dig! Åh, du, din gris! Va? Vad har du gjort med min Jan-Olof? Vänta här nu, va? Vadå din Jan-Olof? Det är minst lika mycket min Jan-Olof! Lugn, va? Lugn! Jag är er Jan-Olof lika mycket bägge två. Ja, samtidigt om ni vill. Och ni busgrabbar. Ha, ni ska jämnt hålla ihop. Men det är en sak som jag inte riktigt förstår. Om du prästen stod bakom dörren, hur kan det då ha blivit några bra bilder? Gisela, det spelar ingen roll var prästen än står. Han ser ju ändå i kors. Skål, mina vänner. Skål. Ja, jag måste säga att jag är stolt över vad som hände igår. Jag har aldrig varit med om en dylik bravur. Ett sånt kurag. Det är hjältemod som detta som gör att man är stolt över att vara polis. Mina vänner, jag ska inte hålla er på sträckbänken längre. Det jag talar om, det är ju naturligtvis mina skor. De hittades igår efter att ha varit borta en längre tid. Men ni vet kanske inte om det, men jag har trampat runt i strumplästen här i nästan en vecka nu. Det var polisaspirant Kolberg som frågade i skorna. De hade kommit på rymmen i mitt rum. Nu har de alltså kommit tillbaka. Kommissarien, den snuskiga prästen från Sundbyberg är infångad. Vem? Men herr kommissar, prästen med filmkameran. Känner jag inte till? Men det låter intressant. Ja, men hej, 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 Lennart, va? Kom igen nu. Äckelträllen, snuskot med filmkamera. Ja, så han. Men, ja, blir vi fast? Ja. Synd. Jag gillar filmen. Va? Nej, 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 det var ingenting det. Bra gjort, allihopa. Grattis! Tack. Men Jan-Olof, du har bytt kläder. Vad har du gjort av klänningen som jag köpte åt dig? Ja, den gick sönder. Den gick sönder och sprack i sömmarna under infångandet. Mm. Vad tråkigt det är, för att jag tyckte dina former kom bättre till sin rätt i den. Ja, du know. Jag tycker också att du blir mycket vackrare i klänning. Vad säger du? Tack snälla, tack killar. Men hallå! Vad är det här för jävla möte, va? Är vi poliser eller ett gäng trallande fjollor, ha? Vad är det vi diskuterar för skit? Jan-Olofs förklädnad? Det är inte meningen att låta grinig. Jag tycker också att Jan-Olof är snygg i klänning. Men det måste väl för fan finnas gränser! Ja, det är okej nu, killar. Det var inte meningen att brusa upp. Jag blev så förbannad bara. Ja, men du hade all rätt i världen att bli det, Henry. Ja, jag skäms för mitt beteende. Att bära klänning på det sättet. Jag lovar att jag aldrig mer än någonsin ska bära en klänning. Jag är inte ens om någon ber mig om det. Ja, det är inte bra för min image som snut. Bravo, Jan-Olof. Där sa du ett sanningens ord. Nej, kom igen nu. Vi har faktiskt ett jobb att sköta.
Ja. Stopp! Stopp i Guds namn! Bort. Tjena Gunnarsson. Du är bussig och öppna cellen. Skulle behöva snacka ett ord eller två med prällen. Ja, möjligen tre. Får vi se. Det är ingen idé för han är inte där. Ja, ni kan vara helt lugna. Han är bara ute och köper tidningen men är strax tillbaka. Ja, han sa det själv. Fasen också! Din jävla spettekaka! Sa, va? Offret återvänder alltid till brottsplatsen. Offret? Gärningsmannen menar du väl? Ja, det kanske jag gör. Vad menar du egentligen? Jag vet inte, Henry. Vill du uppsöka en doktor? Nej, hellre en präst. Jag tror jag vet var han finns. Kom igen. Okej. Bertil, fy skäms. Nu får det vara nog. Jag är trött på dig, dina skakiga flåsfilmer. Ja, men skit! Har ju inte ens skärpan inställd. Man ser ju inget. Men
Inga män, min lilla porrpräst. Antingen slutar du upp med dina billiga snuskrullar, eller också får du mottaga Guds straff. Sändningen från himlen var sponsrad av kyrkan. Förlåt mig, snutarna. Jag ville inte göra någon illa. Jag ville ju bara göra film. Ni anar inte hur mycket man kan få för nakna nunnor i klosterkrets. Så var det en sak till. Jag var inte ensam. Jan-Olof, det verkar vara något skumt här borta. Trots att det inte är någon trafik alls här så tutar de fortfarande. Henry, jag tror nunnan är död. Troligen ja. Titta, en skarv. Prällen! Men det betyder ju att... Abbedissan! En transvestit! Nej, Henry. Bara en jävelusisk plan som aldrig slog in. Men varför? Ja, men det hela är ju mycket enkelt, va? Genom deras identitetsbyte så kunde de arbeta ostört. Prällen kunde ju till exempel infiltrera sig bland nunnorna. Och på så sätt så kunde de bestämma var, när och hur länge de skulle bada. Ah, jag förstår! Så medan han satte klostret utklädd till nunna så kunde den riktiga abbedissan sälja filmerna på den svarta klostermarknaden. Ja, ja, precis. Men varför var hon tvungen att klä ut sig till man? Men hej, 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 hej. Vem skulle vilja köpa snuskfilmer av en nunna? Jag? Ja, det är ju sant. Ja, ja, nu är den här soppan slut. Den var god, men nu får det räcka. Jan-Olof, det är bara en sak som jag inte riktigt förstår här. Vadå? Ja, vore det inte bättre om de... Ja, jag menar... Varför kunde de istället för att byta med varandra? Ja, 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 ja. Jag förstår vad du menar. Men vi kommer nog aldrig få svar på den frågan. Det är sjuka människor vi har att göra med. Man vet aldrig hur det pendlar här uppe. Jan-Olof, vad säger som att gå ner på puben och klämma ett par bärs med en kär gammal vän? Nej, absolut inte. Jag har ingen som helst lust med. Men med dig går det bra. Åh, du din! Men du ser ut som en liten läckerbit i det här ljuset. Tack, Henry, tack. Nej, men jag menar det, verkligen. Jag gillar att vara med dig, Jan-Olof. Du är fin. Det spelar ingen roll vad de andra säger om dina briller. Jag har lärt mig att acceptera dem och se personen bakom. Jan-Olof, snuten, busgrabben. Men för helvete, Henry, va? Det låter ju som du står och friar till mig. Nej, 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 nej. Jag skulle aldrig vilja binda mig, sa du. Nej, men jag tror det är bra. Jag tror allvarligt talat att vår arbetsrelation skulle bli ordentligt skadad om det hände någonting sånt. Skål, Henry. Skål, Jan-Olof. До свидания. Вижні зди бужа ведрось, два тумата вижні галзи вижд. Дивіт. Фіжіст божда буда, волда бомбу. А, то болда! Руч! Петер, Петер, Петер!
huset? Nej, de jävlarna kom undan. Va? Vad säger du? Nej, de jävlarna kom undan. Åh, satan också. De åkte iväg i en röd lada med ryska flaggor på. Ryska flaggor, fattar du vad det innebär? Nej, inte jag heller. Jag hatar när jag inte förstår. Vänta, han lever. Vad sa han? Jan-Olof, anledningen till att den här ryska utsläpade komikern mördades var att han drog några av de förbjudna ryska skämten. Поет не трикоте, без недре волте. Жезни тадра, пирог не отлип. Вот на летни тростокни, жентинти бурни. Нет, дрон не Александр де Мокба. Розни де дрюпи. Henry, jag fattar inte vad det är som är så kul. Det är inte så konstigt, Gisela. Det här var nämligen några av de förbjudna ryska skämten. Ja, för att förstå dem måste man antingen ha goda kunskaper i ryska eller oerhört dålig humor. Nu kanske ni frågar, varför berättar jag det här? Varför berättar du det här? Bra fråga. Igår när jag och Jan-Olof var ute på krogen och umgicks så blev en rysk komiker brutalt ihjälskjuten. Ja, vi misstänker att han blev mördad. Vadå? Jag förstår inte. Ja, han dog alltså. Och fick kytton. Det var oroligt. Mm. I det nya Ryssland finns det fortfarande mörka krafter som inte vill att demokratiseringen ska gå för fort. Förbjudna skämt som trots glasnost är det fortfarande lika kallt. Isglasnost! Har fått den ryska staten att koka över. Man har därför sänt ut skämtspioner för att spåra upp lustigheterna. Och det har visat sig att många av de allra roligaste skämten kommer från Sverige. Från Sverige? Från Sverige? Från Tyskland? Nej, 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 alltså, var min kille, jag menar kollega, var min kollega, killen, Henry försöker säga är att vi här i Sverige har en bunt ryska komiker som skriver humor som är så rolig att den är värd att dö för. Jag anser att det är vår skyldighet och vår polisiära plikt att skydda komikerna och föra dem i säkerhet. Bra talat, kamrat. Nu tycker jag vi tar lunch. Jag är brålhungrig. Henry, beställer du? Visst, piroger. Det blir okej, va? Super! Mm, buskott. Min gatukäcksfavor faktiskt. Ja, men vänta ett tag här nu, va? Gisela, bara för en vecka sedan så sa du att du hatar piroger. Man kan väl ändra sig, bara för du aldrig gör det. Brillor. Åh,
börja inte kivas ni på nu igen, va? Kom. Det är jävligt allvarligt, kom. Ja, 164 här, kom. Ja, tjena. Vi har hittat ett lik på Södertörngatan. Kom. Ja, det är uppfattat. Jag förstår. Hur mår han? Kom. Han är död. Kom. Ja. Vi kommer. Rör ingenting. Klart slut. Kom igen! Vem är det här? Ja, det var rättsläkaren. Ja, jag tror jag förstår. Vilket jävla slöseri med bra personal, va? Var har vi mordoffret någonstans då? Ja, det har vi där borta. Okej. Ja, hoppa. Henry? Ja, Olof. Vad har vi här då? Det är för jävligt. En till rysk komiker. Hur kan vi vara så säkra på det? Pälsmössa, kosackskjorta, filtbyxor, Leninboots med traktorskjula, pirogfläckar på hela kroppen och en lapp med skämtet: jag såg döden i Vitryssland. Det är ingen snack om saken. Killen var kul. Dödskul. För fan! Hur många fler komiker ska behöva sätta livet till? Sorgligt. 22 komiker har redan blivit mördade. Och det inom loppet av 2 minuter. Och Gisela. Jag ber om ursäkt för att jag beter mig så omanligt. Men för helvete, jag förstår ju inte ens ryssarnas skämt. Åh, Jan-Olof. Det är så jävla jobbigt att jämt vara tuff och ball. Stå pall för allting, va? Jag ibland funderar jag på att lägga av. Jag i alla fall tar en jävligt lång semester. Men brottsligheten tar aldrig semester. Ja, det är ett skitigt jobb. Men någon måste göra det. Spelar din löjliga mimik så kan jag inte låta bli att beröra så vad du sa. Nej, det är bara det att du är den enda som jag kan öppna mig för. Jag tycker vi kommunicerar bra. Det är bara det. Åh, Jan-Olof. Ja, jag tror jag. Jag med.
Tjena! Hej, hej! Nä, morsning! Några komiker lever! Jan-Olof! Gisela! Jan-Olof! Gisela! Några rysar finns på... Vad gör ni? Vi bara kopierar oss lite. Nej, ja. Oj, oj, oj. Ni är inte kloka någon av er. Jag vet inte riktigt säkert. Jag tror de använde ögonen. Ja, oh, satan också. Jag löser det här, Olof. Stanna här. All right. Fristig poliski! Grabdaja, vodgadrit, vodgad. Da-da, slås ni vresni, boba. Das ni lill ferry. Slås ni svetski poliski. Das slås ni Henry. Schloss ni brufni, sni brudni, sles ni intresni, schloss nukna, rus ni lobavno, le kuzi kuzi. Wutzkozga brud, Henry, le gurgurga, brud, Henry, furgeto, floik. Henry, mustrak, wutz gladski brud, divis nitke, wutz dodra podkot, Zlazni, vrozni le popularit. Henry, vostoj kadrežnit, brodkelet, vridgiz na vodket. Voj klot, prači ne zoborite gede vas ne govojte. Da, zlazni vrvli? Vozdrat, božni zvod, klatk. Klatk, klatk. Pražni ne vrozni detukski. Hallå, ursäkta mig en sekund. Vad är det här, Henry, va? Jan-Olof, kul. Du bara måste hälsa på de här grabbarna, så. Oj. Då kan jag verkligen få en att garva, vet du. Ja, det tror jag säkert, men tokryssen kommer ju vilken sekund som helst. Vi måste härifrån, fattar du inte det? Oj, spänn av lite, katten, va? Stress ni, brud ni, va? Men ni... Volski, ja. Oj. Vad är det? Vad är det? Bara
majka. Vrösta på polisen. Prusni eller vlusni eller blada? Blada en glada önskar med din kapot. Helt crazy, eller hur? Ja, visst, visst. Hopp in nu, va? Jo, ja. Nu är det du och jag som kör ryssarna till polisstationen och det är omedelbums. Okej. Det är ju ryssen! För fan! Vänd om! Och ta hand om barnen för att du ska satsa på din karriär. Ja, men det är ingenting konstigt. Nej. Jag vill nej, bara att vi ska dela lika. Ja. Jag vill inte låta gnälla. Nej, jag vill inte. Snälla, är ni på sig och lägger tillbaka? Jag älskar ju dig. Ja, jättebra. Gisela, jag älskar dig också, men inte just nu. Alltså, förstår inte du att, ser inte du att jag är upptagen? Jag har ju fått, snälla, varsågod. Jo, jag ser det, men kan du inte ägna lite tid åt mig också? Jo, men just nu har vi fullt med ryssar här, va, som måste få all hjälp. Henry, vi tar in dem på toaletten, va? Okej, snälla. Jättebra. Alltså, snälla du, ryska människor som lider nöd, det är viktigt för mig. Inte jag viktig för dig då? Va? Jo, förvisso. Kom här nu, snälla. Kan vi röra lite på era jävla babostafen? Jo, det är jag. Jag är viktig för dig, va? Åh, Jan-Olof. Men snälla, du är så manlig när du är så här nonchalant. Ja, visst. Åh, jag älskar dig. Min lilla glasögon. Snälla, Gisela! Det är inte alls ont, du, älskling.
повторяю, все, что они говорили об нашей стране, нашей родине, очень дорого заплатите. Эти два идиоты-полицианты, я не... Как мне лугна нес лите, и тала о дехе, сам вуксна мэнфу. Вил ду ха он дринк? Вы ничего не понимаете! Да? Как это будет, если комедианцы шутят, будет в целом Советском Союзе? Наша традиция, все, что мы строили 78 лет, и что там будет? Наша традиция, наша культура, наши люди, наша холодная погода, наша мода, все, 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 что мы чувствуем, как настоящие люди. Они говорят тоже, что можно высорить без водки. Никто, никто не улыбается в гуляне. Ошел. Jag är ledsen, jag hittar inga paraplyer. Какая ошалансия! Вы храните этих русских бандитов! И если бы носите стеклянные, говорите, на здоровье! Боже! Ja, ja. Jo, men jag har lagt ut på sista tiden. Det har ni rätt i. Ваша западная декаденция! Я теперь выхожу. Но через 24 часа они все комедианты у меня. Понятно? Умереть можно тоже. Под трактором. Ударни мэй! Эль ювлар! Бьюду ёг по мин финасте спритт. О ни е бара уфокэмт. Att ni ryssar, ni är så jävla modusa och värdelösa och är bara lajkor. Och gå ju för fan inte att spela på. Jävla dogryst! Бодушки, вот к ней гон. Послышишь, скоро будет Волга. Бог, кого Бог, Бог, Стробов. Ah, Jan-Olof, det där gjorde vi bra. Det kan fan inte vara lätt att vara rysk komiker i exil. Nej, det kan väl inte det. Vad är det med dig? Va? Deppar du? Ah, kom igen. Garva lite istället. Nej, jag önskar jag kunde det, Henry. Men det bär mig emot. Jag är olycklig. Henry, jag vet inte hur jag ska säga det här, men... Jag orkar inte vara polis längre. Men du är ju skådis. Va? Men du är inte polis. Det är bara en roll du gör. Du drar dina repliker och gör vad regissören säger. Det är väl inget mer med det? Nej, det är sant. Det är riktigt. Du vet, allting är bara en bluff. Den här parken vi går i. Ja. Det är ingen park. Det är en studio. Jaha. Och Alkisen som sitter här borta. Här. Det är ingen riktig alkis. Det är en B-skådis från Riksteatern. Han gör allt för att få vara med i TV. Alltså, vänta här nu ett tag. Alltså, det du säger, det betyder ju helt plötsligt att allting som någon gång har betytt något för mig är plötsligt en enda stor jävla fejk. Det som verkligen har fått mig att tro på livet är ingenting. Va? Jan-Olof, allting är inte en fejk. Du och jag till exempel. Vi är inte en fejk. Vi har ju varandra. Så du menar att vår vänskap är på riktigt? Mina kläder är på riktigt? Och min hand är på riktigt? Min pistol är på riktigt? Haha! Henry, du är
min bästa vän. Henry, Jan-Olof, jag kan bara säga det, att ryssarna är jävligt förbannade på oss just nu. Juri Tolstov var här och skällde på mig som den värsta ryska hund. Fy fan, vad sa han? Boff, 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 tror jag. Jag är inte säker för jag var nog inte nykter. Ja, det kan nog stämma, kommissarien. Menar du? Att ryska kan låta som hundska? Nej, nej, att du inte var nykter. Det stämmer nog. Ja. Hur som helst så är vi inte direkt populära hos den ryska underrättelsetjänsten just nu. Men det vill jag bara säga att det skiter jag blankt. Jag tycker att ni båda har gjort ett strålande jobb. Jag tycker det var jävligt modigt av er att rädda de ryska komikerna. Det skulle jag till och med vilja tacka er för. Tack. Men! Hur fan kunde ni vara så jävla korkade så att ni gömde de ryska komikerna på vår härmugg? Ja, alltså det var så här va, att komikerna var rädda och nerviga och hade risiga magar. Så vi tänkte om vi låg på muggen så kanske hade Ja men det stämmer Lennart, ja men det kan ju jag intyga. Du vet ju att jag tar mina tabletter för mina gaser. Men knip käft! Vi snackar om vår arbetsplats. Inte nog med att muggen har varit upptagen hela dagen. Lyssna här. Vilken jävla kalabalik ni har ställt till med. Och jag som behöver gå på muggen. Jävla dålig stil. Ja men släpp. Vad håller vi på med va? Ursäkta kommissarien. Vi har betett oss som barnrumpor. Jan-Olof, det är time för lite action. Ja. Det är bara en liten skråva. Svider lite, men va fan! Okej. Stilla nu. Vilken jävla fegis, va? Helvete! Han smiter! Undan! Ja! Satan, Henry! Juri kom undan. Fasen också.
hur gick det? Jag såg er inte. Vänta, så ska jag... Strast. Så kan man, ja. Очень рад тебя встретить. Henry, jag är Olof! Henry, jag är Olof! Vet du vad? Jag fick just höra på radion att den förbannade ryssen har kidnappat konstapel Gisela och dragit till kognestornet! Satan! Piss! Vad långsamt den går, va? Ja, och vad är det här för jävla musik, va? Jag vet inte. Lugnt, va? Nu ska vi se. Ja. Så! Okej! Я даю вам 3 секунды. 1, 2, 3.
Åh, Gisela! Du lever! Åh! Din gris! Jag kunde ha dött. Men lilla hjärtat... Jag är inte ditt lilla hjärta. Vad är det frågan om, Gisela? Försök inte att snacka bort mig nu. Hur tror du att jag någonsin ska kunna lita på dig igen? Va? Tror du att jag tänker låta dig bli far till mina barn? Tror du det? Efter det här? Men därmed... Inga män. Jag hatar män. Och jag tänker aldrig låta en karl så mycket som peta på mig igen. Särskilt inte än med brillor. Fy far och vad fula de är. Din glasögonorm. Jag vill aldrig se dig igen. Men Gisela! Hej, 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 hej! Gisela! Hej, hej, hej! Du, grabben. Strunta i henne, va? Hon är ju en tjej. Jag vet. Det är därför jag föll för henne. Du, vad ska du med henne till, va? Du kan få bli far till mina barn istället. Oh, tack, Henry. Men det är inte samma sak. Nej, det är väl inte det. Ja, jag försökte bara hjälpa till. Jag vet att du försökte det och jag är verkligen glad för det. Men det här är någonting mellan Gisela och mig. Vad då för någonting? Våra barn. Åh, du. Strunt i det där. Va? Huvudsaken är i alla fall att den här ryska sagan har fått ett slut. Jajamensan. Va, vilket kast! Satte den direkt i bröstet på honom. Va? Splatt! Han inte ens torkat bort smöret. Nej, jag vet det. Men du. Det var inte smörkniven som dödade honom. Det var humorn.